Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Toys in the Childhood. Vi är i Childhood-rummet som vanligt och vi har en hel del grejer att gå igenom. Vi har ett nytt segment kan man säga som vi ska testa idag. Vi kommer från och med nu att köra en liten kort öppning av klassiska samlarkort. Och idag blir det Skeleton Warriors. Så det kör vi. Vi har som vanligt en hel låda med toys att gå igenom. Så det finns ingen anledning att vänta längre utan vi kör! Ja, som sagt, hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Toys in the Childhood. Vi börjar som vanligt med en god skål och välkomna. Sen vill jag också be er om ni gillar det jag gör att prenumerera på kanalen. Gilla videon, slå på aviseringar. Allt det där hade varit asgött. Så börjar vi med det nya segmentet. Vi öppnar ett paket av Skeleton Warriors från Fleer Ultra. Ja, så premiären av denna lilla sekvens i Toys in the Childhood. Och det vi börjar öppna är ett Skeleton Warriors pack från Fleer Ultra. Som ju också, om man kommer ihåg det, gjorde hockeybilder. Så det är spännande att se vad vi kan få i det här paketet. Skeleton Warriors är ju en, ska man säga, ny favorit. Oj, oj. Så. Tyvärr blev de väl lite, ska inte säga förstörda, men de satt verkligen hopklistrade. Vad har vi? Vi har Prisoners Brawl. Kan ju ingenting om det här egentligen, men det är väl alltid cool. Justice for All. Snyggt, typ airbrushat eller vad man nu ska säga. Ett litet... checklistkort. Det är gött. Kan man direkt se vilka man behöver av serien. Här är ju ett bra exempel på det som hände. Det blev färgbortmött, tyvärr. The Saga Begins.
Vi har också A Touch of Evil. Och vi har Legion of Light. Så, där har vi korten i detta spännande deck. Tillbaka till Childhood-rummet. Ja, det var de korten. Kommentera gärna om ni gillar det nya segmentet. Nog om det. Nu tycker jag att vi börjar att gå igenom mina inköp. Vi börjar med någonting riktigt tungt. Lite av en grail för mig som jag har jagat efter ett bra tag och aldrig hittat till ett bra pris. Om det här nu var ett bra pris, det får ni säga mig. Men den dök upp på Tradera, Spider-Hulk från Marvel Legends. Dök upp på Tradera för 500 kronor i fast pris. Jag har jagat den och jag hade pengar på kontot, så jag slog till. Riktigt jävla fet figur. Bara typ någon vecka senare så dök en avisering från Blocket upp. Jag gick in, kikade på actionfigurer och såg någonting jag kände igen i högen med actionfigurer som ni kan se här. Det var nämligen en till Spider-Hulk. Så helt plötsligt har man två stycken. Varför ska jag ha två stycken? Jag vet inte. Jag kunde liksom inte skippa att köpa den. Det blev en lott på 250 spänn. Med frakt. En frakt som Nostalgic Collector på Instagram, Daniel Eklund, hjälpte mig med från Norrköping. Big jävla shoutout till dig för att du hookade upp mig med det. För att den sätteraren ville inte skicka, så hur som helst. Men med frakt så blev det 500 spänn, tror jag. 450 kronor. Så i princip samma som jag betalade för den Spider-Hulken. Men då följde det också med några grejer. Det var mycket nyare Spider-Man och sånt. Men det följde med några grejer som jag faktiskt ville ha. En figur som jag har jagat länge. Till ett vettigt pris. En Woody från Toy Story. Sen länge har jag Buzz. Jag vill ha Woody. Så nu har jag den. Verkar inte funka riktigt. Någonting verkar vara trasigt. Större Spider-Man. Från, dock från liksom 2000-2001 eller något sånt. Men jävligt cool tycker jag. Så den kommer jag nog hålla kvar i samlingen. En till Buzz, som förmodligen blir att sälja, tror jag. En liten figur från Kong, från Peter Jacksons Kong-film, tror jag. En He-Man från 200X, heter den så, 2000X. Den jävligt bra serien. Mysterio, tror jag han heter. Sandman. Venom var väl det som var kul från den lotten. Sen var det mycket skit. Apropå lotter så köpte jag ju en sjukt stor lott med tillbehör som gick för rätt mycket pengar, som ni kan se här på Tradera. Drygt 3000 betalade jag för det. Det var vissa grejer jag såg i den som gjorde att jag verkligen ville klippa den lotten. Och jag är glad att jag gjorde det. Jag kan liksom inte gå igenom hela allting som var med. Jag tänkte visa först och främst kanske anledningen till att jag ville köpa den. Det var för att få tillbehören till denna duden. Gatekeeper Rocksteady. Så han är komplett förutom den lilla guldfiguren. Sen var det också tillbehör till Warrior Bebop från samma serie, den serien som heter Warriors of the Forgotten Sewers, tror jag. Andra saker som var kul att nämna från den lotten är staven, om man ser till Scareglow, självlysande staven. Det lilla stället till Twistoid från Masters också. Missilskjutaren, kan man säga så. Och en missil till
till Jurassic Park Jungle Explorer som jag köpte för ett tag sedan, som saknade just de delarna. Så det var sjukt roligt att kunna plocka upp dem. Då saknade jag bara en missil, sen är den komplett. Och de brukar faktiskt saknas ofta, så det kändes riktigt roligt att det var med. Sen var det en massa andra grejer med, men de kan vi som sagt inte gå igenom. Utan vi går vidare med sakerna som faktiskt ligger i childhood-lådan nu. Och vi börjar med ett litet soprumsfynd här hemma. Ett klassiskt Tiger Electronics-spel. Tiny Toons, kanske inte det roligaste, men jävligt snyggt. Fina färger. Har testat det och det funkade, vilket jag inte trodde det skulle göra. Så sent som idag så var jag inne på en riktigt jävla fullsmockad second hand. Hittade en låda där det såg leksaker. Allting var asskitigt, jag har tvättat det. Så det är presentabelt. Det var en Battle Cat, eller en Cringer. Battle Armor hade jag på att säga, men Battle Damage Skeletor. Jättefin, förutom huvudet då. En från France, Brynja, jag vet inte vad man säger, men till Skeletor. Så det plockade jag upp där i den skitiga lådan. På väg till en liten after work häromdagen sprang jag snabbt in och blev lite sen till after worken. Men jag sprang in och hittade en Double Dealer. After worken som jag skulle på när jag hittade Double Dealer var med en snubbe som jag har nämnt förut, som gjorde skrömt leksakerna, eller minifigurerna. Mötte upp med honom och fick en liten gåva som jag blev asglad för. Det var små Power Rangers-figurer, främst från någonting som heter, som jag inte hade någon aning om, men någon slags kinderägg-version som heter Tombola Ägg. Tombola Eggs, jag vet inte. Så det är små Power Rangers-figurer, helt enkelt. Som jag inte hade, som går direkt såklart till den Power Rangers-samlingen. Så Tadpole Prince, tack som fan för del av bitet hade jag på att säga, men den gåvan, superschysst, verkligen. Från Retroklubben, Timmy, lyckades jag snäga upp en asfin Stegosaurus från Jurassic Park med det lilla köttbiten kvar. En akron som jag tror gick under radarn för många för att jag fick den till ett fucking steal, skulle jag vilja påstå. Så tack som fan för det, Timmy. Två Tradera pickups från en ganska lustig serie som jag vill samla mer på, men de dyker inte upp så ofta. De saknar det mesta, men det är från en serie som heter Mummy's Alive. Jävligt coola figurer, tycker jag. Ja, och även från Tadpole låg i en annan påse. Det var två sådana klassiska Bendems, Power Rangers Bendems. Sen var jag på besök hos Macapär, på Macapär, i Macapär. Och plockade upp en grej som jag hade reserverat, en liten arm till en fotsoldat. Eftersom jag har en fotsoldat som saknar precis den armen, så var det asgött. Men där hittade jag också den här feta jäveln. Thunderquack-planet från Darkwing Duck. Saknar ju kåpan tyvärr, men tyckte ändå att fan, det är display är rätt snyggt. Så det plockade jag upp till ett väldigt bra pris, tycker jag. Tack för det, Macapär. Då har jag också en till liten grej att hämta där, men den kommer i nästa video. Vi har en Skeleton Warriors figur. Prince Light. Någonting Prince Light. Komplett i alla fall. Ja, lite kul dock. Det är de tråkigare figurerna från den linjen, människorna. Men de ska man väl ha för att ha en komplett linje. Så kul. Från samma säljare, och här är man ju lite besviken. Men från samma säljare har vi en figur från Power Lords. Som i frakten
tappade huvudet. Och det skulle jag påstå var på grund av att den här personen hade packat för dåligt. Tyvärr. Nu var figuren väldigt billig. 25 spänn. Så att... Men ja, nej, packa, lär er att packa bättre. Jag tror att jag kan fixa det här med liksom en liten legobit eller någonting. Men det känns jävligt trist på en ganska ovanlig figur. Vilket är Arcus från Power Lords. Plocka upp en dyr Troll Warriors är det väl. 40 spänn. Jag var väl desperat den dagen. Plockade inte upp Silent Hill 2, vilket jag ångrar i efterhand. Jag var snål och tyckte det var mycket pengar för ett spel på second hand. Men, ja, det är sånt som händer. En dublett på en Rocklord Magmar, vill jag minnas att det är. Däremot är den här bättre i lederna än min, så den här kommer att bli en skickuppgradering och den andra kommer att gå vidare till någon annan. Ett till Power Rangers monster. Är det där verkligen ett Power Rangers monster? Kanske ni säger ja, det är det. Man tar det på att de ser så jävla konstiga ut. Ett Power Rangers monster som heter någonting så jävla coolt som Rapid Fire Steamy Mini. Hamnar i samlingen. Även från Daniel Eklund, ett litet tjej. En liten snailien utan sin armor. Så här har vi snailien med armor, här har vi snailien utan armor. Jag tyckte det var fett att ha båda. Ett av de coolaste köpen på sistone, eller coolaste, många köper coola. Men vi har Mike as Frankenstein från Turtles. En till Universal Monster Turtle till samlingen. Ascoolt med tillbehören. Jag besökte Peter Thelins lilla pop-up loppis i Rebergsplatsen här i Göteborg och plockade en liten Dr. Snuggles fågel. Sölfågel. Jag kommer inte ihåg vad han heter, men två stycken sådana klassiska Bully Turtles figurer, en till posoldat till den lilla armén jag håller på att bygga. Det är inte en stor armé. Och en Splinter från vår kära vän Jonas Toybusters. Har vi fått två stickers och en liten pin som hamnar i stickers och pinsamlingen som man självklart har. Jag har lustigt ett litet jävla svärd till det här spelet. Så jag köpte det här spelet. Det här hittade jag för jättelänge sedan. Det saknar bara det här svärdet. Och spelet går typ inte att spela utan det här svärdet. Så jag hittade det här med en tysk utgåva. Som jag köpte bara för att få detta. Tobias, som brukar få ett shout i varje video nästan, får ett shout nu också. Ett litet byte. Så den här brädan till Mike, kommer inte ihåg exakt vad figuren heter, men till Mike. Vi har en röd pistol till Fugitoid och vi har svärdhållaren till Samurai Undercover Leo-figuren. Vad är väl en video utan... Street Sharks tillbehör, jag bara säga, men det är tillbehör till Extreme Dinosaurs. Nu kommer jag tyvärr inte ihåg exakt vilken figur, eller jag vet vilken figur, men vad han heter. Även ett tillbyte, vi har ett byte med Retro Basement Swee på Instagram, Carl Philip Hult. Så vi har tillbehören till Movie 3 Splinter. Jag tror att det saknas ett tillbehör, men annars är det några. Och vi har ett tillbehör till Power Rangers Monster, till biet där. Wasp, någonting. Wild Wasp. Och en bonus som var så jävla schysst att skicka med. Poster/produktblad som jag ska göra allt för att kunna rama in med Skeleton Warriors. Så vi har poster. Vi har produktblad. Frågan är bara
liksom, vilken sida vill man displaya? Impulsköp, Centurions, Viewmaster, oöppnad. Blev nog lite skadad i frakten, vilket känns trist. Men ändå ganska fin, eller väldigt fin. Men sen har vi även någonting som har stått här bak hela tiden. Vi har Mr. T från A-Team. Vinkar. Den här serien som står här bak med små figurer från Galoob. Jag plockar upp de tre och är helt säker när jag plockar upp de tre att Mr. T fanns där i en annan påse som jag bara typ såg. Jag såg den men jag kopplade inte så jag lämnade den. Pissigt. Men till slut, tack vare Alex från Adelaide, så är teamet komplett. Fy fan vad gött! Pose. Sist men inte minst så har vi en Transformer som låg ute på Tradera. Som, vänta, robot, flygplan. Det är Wingsaber från Cybertron-linjen. Jag har faktiskt varit ute efter den väldigt länge för att Wingsaber kan kombineras tillsammans med Optimus Prime från Cybertron-linjen. Aldrig hittat Wingsaber, den dök upp och Tradera, jag budade mot några stycken. Jag skulle bara ha den och vann den. Och tänkte, fan, nu skulle jag haft en till Optimus så att jag kan displaya båda på ett vettigt sätt. För jag har ju Optimus Prime sedan tidigare, men då hittar man ju en till Optimus Prime. Lite trasig, men eftersom att de ska kombineras så tror jag inte det gör någonting. Och hur ser de ut när de är kombinerade då? Jo, de ser ut så här. Boom! Så ser den feta även ut. Jag har nog missat någon liten transformering. Det är liksom någon grej som ska på foten eller benen. Jag kommer inte ihåg hur den ska sitta fast. Men så ser den feta även ut i alla fall. Optimus Prime och Wingsaber från Cybertron-linjen kombinerade i en fet jävla figur. Det var faktiskt det för det här avsnittet av Toys in the Childhood. Tack som fan för att ni har tittat ännu en gång. Om ni gillar det ni ser, snälla, prenumerera på kanalen, slå på aviseringar, gilla videoklippet för det hjälper till att få det att synas på andra ställen, tror jag. Något sånt. Det har varit askul att ha er med. Som sagt, gillar ni den nya tanken, det nya segmentet med att öppna ett litet paket? Jag kommer fortsätta med det så att egentligen spelar det ingen roll, men jag hoppas att ni gillar det. Tack för att ni har tittat. Och vi ses snart igen. Peace!